Varmt välkomna ska ni vara till Eurotalk Weekend. För ert blotta öga så kanske det inte ser ut att vara speciellt stor skillnad. Men vi sitter på nya adresser i nya lokaler och är väldigt upprymda över det. Ja, det känns faktiskt alldeles utmärkt bra. Vad var det du sa när du kom in? Det är så här man bygger lag. Jo, men det är alltså, det blir ett annat häng. Eller potentialen finns för ett annat häng. Liksom. Och det, omklädningsrummet är ju viktigt även när vi spelar in program, eller hur? En hörnsten i den här flytten som väl har gjort allting möjligt är David Fjäll. Vad säger du om de nya lokalerna och den nya studion? Nej, men det känns som att det är väldigt, väldigt bra. Sen vet inte jag hur mycket det kommer ge för mitt tippande riktigt. Men precis som ni är inne på så kan jag ju efter en dålig runda ändå kunna slå mig ner och hänga på ett bra sätt. Jag har ju sån oerhörd frossa nu i vårt weekendmaraton. Jag låg i söndag så febrigt räknade ihop allas rätt och kände att nej, jag kommer tappa det här. Jag kommer rasa. Nu kommer Fjäll på målraken här och spurtar om. Vi kan väl bara snabbt titta till totalställningen här nu när vi går in i den sista månaden för säsongen, nämligen maj. Och det känns ju väldigt bra, David, att du inte kunde ta ett enda tecken på mig när jag skrapar ihop 46. Ja, det var en riktigt tung omgång för min del, precis som för din del. Så att, men jag sa redan i förra veckan faktiskt när raden lanserades att jag tyckte att den var jäkligt knepig och hade absolut inga förhoppningar om att kunna knäcka den där koden. Och så såg ni kanske där att Martin Åslunds Nuna gick ej att hitta utan Björn Jonsson kliver in den sista månaden. Du ville få till en förändring, David. Ja, men Christian pratade ju om ett lag här och jag och vi kände väl att konkurrensen från en Martin på resande fot inte är där. Och då väljer vi att stoppa in någon som känns lite hetare. Så att det handlar om att matcha laget, se vilka som är heta och den försöka liksom få ut max där. Det är ju en övning som jag vet att Christian är lite svag för med tanke på att det är ju en viss portion av sportcheferi som det hålls på med här. Ja, men grundparollen här är väl AIK signum, prestera eller dra? Ja, men så är det väl. Ja. Så är det ju. Och om man nu ska titta, det har ju varit lite darrig form på slutet på Martin, om vi nu ska vara ärliga. Så att siffrorna på slutet har inte varit supervassa helt enkelt. Han fick helt enkelt dra. Mm. Hörrni, det är onsdag den 1 maj idag. Vi brukar ju spela in på torsdagar, men omständigheter gjorde att vi fick spela in under onsdag förmiddag den här veckan. Således så väntar den andra Champions League-semifinalen ikväll mellan Barcelona och Liverpool. Och imorgon så är det Europa League-semifinaler mellan Eintracht Frankfurt och Chelsea samt Arsenal mot Valencia. Det kan ni ha mer in i det här programmet. Men innan vi tar tag i stackmatcherna så måste vi såklart bara nämna den första Champions League-semifinalen från igår kväll. Tottenham-Ajax 0-1. Återigen en prestation som man inte riktigt har hunnit vänja sig vid från Ajax sida, utan man landar någonstans ändå i wow. Ja, men nu är det ju 90-talet igen. Alltså det händer ju igen nu. Exakt samma sak. Och det kommer väl att hända exakt samma sak då. Självklart att det blir sönderköpt och hit och dit. Men de här jävla spelarna, de får vi vänja oss vid och ha nu liksom 10, kanske 15 år framöver i vissa fall. Va? Det är underbart. Liksom. Jag som älskar mer defensiv fotboll sitter och tittar och tycker faktiskt att det är riktigt härligt att titta på. Det får jag erkänna. David, du brukar ju inte ha speciellt mycket till övers för Tottenham, men det är väl ändå Ajax kapacitet och höga höjd man ska fokusera på här, snarare än att Tottenham kanske har ett par avstängningar och skador att skylla på, att man är lite sönderkörd och sådär. Ajax lyfter, och det är väl det man fokuserar på? Det beror ju på. Jag tycker det är helt rimligt att prata om att Tottenham saknar både Son och Harry Kane igår, och med de chanserna som ändå Tottenham lyckas gräva fram så är nästan hundra på att en Harry Kane hade gjort en strut igår. Så att det är rimligt att prata om det, men det är också rimligt att prata om detta unga Ajax och det de presterade. Jag skulle vilja lyfta en annan aspekt på den här matchen, att delar av andra halvleken
det var ju inte den höjden, tycker jag, på matchen som en semifinal i Champions League förtjänar. Men sen så fanns det ju givetvis andra ingredienser, men jag tycker jag är ganska missnöjd med kvaliteten på matchen. Hur viktigt är det för dig med kvalitet på en semifinal i Champions League, eller är det andra parametrar som du värderar högre? Nej, klart ska vara kvalitet, och jag tycker återigen den här semin, vägen fram till den, det var ju drömlottningen för x antal andra lag då som inte tog sig till semi visligen. Så att på så sätt, jag vill inte liksom förringa prestationerna på något sätt, men det är klart att man hade kunnat se bättre spel, och det måste ju vara en del klubbar som roterar i sina Champions League-gravar just nu. Liksom. Det här var ju en perfekt väg fram till final faktiskt. Ja, det får man säga. Tottenham gick in i det här dubbelmötet som underdog sett till oddsen. Ajax således favoriter, och efter 1-0 på bortaplan så får man säga att de har bättrat på det favoritskapet. Ser ni mötet som avgjort? Nej, jag tror fortfarande att... alltså mitt grundtips var ju Spurs här. Alltså att Ajax var favoriter, absolut. Men jag tyckte både inför första matchen, men även inför liksom att det ska avslutas nu, att det här, jag tror att Spurs fortfarande har chans faktiskt. Det finns ju någonting ungt och entusiastiskt, absolut, va? Men det betyder ju också att det kan hända saker och ting som kanske inte ska hända, helt enkelt, just vad gäller Ajax, va? Så att jag tror Ajax ska vara nöjda, glada, men det är inte över det här. Nej, det är väl klart att man kanske inte ska avskriva Spurs möjligheter, men David, visst måste man väl ge Ajax en ordentlig matchboll här? Nej, det tycker jag väl inte. Jag tycker att det är ganska ovisst läge ändå. Det är väl klart att den här nollan på hemmaplan är lite jobbig för Spurs, men jag tänker att om det nu är så att de får tillbaka Harry Kane, Son kommer spela. Och sen så ska ju en säck knytas ihop i Amsterdam, och att knyta ihop säckar är ju inte det lättaste. Det finns ju någon form av nervspel i det hela, så jag tycker väl att det är ganska öppet inför det sista fortfarande. Kanske lite då fördel givetvis resultatmässigt för Ajax, men jag ser absolut att Tottenham kan göra både ett och två mål på bortaplan. Och då har vi en annan typ av match. Jag ser det som helt öppet. Jag vet inte om ni håller med mig, men det som är problemet med Tottenham ska jag nog vilja påstå att det är de här, om man nu får kalla det för så här, komplementspelare som tidigare säsonger under Pochettino har gjort det väldigt bra. Så man undrar liksom så här, okej, här kommer en Trippier och spelar som han aldrig har gjort någonting annat. Den typen av spelare är väl de som har liksom tappat i nivå snarare än att det är liksom Christian Eriksen som har gått ner sig, för det tycker jag inte alls. Det är väl någonting som jag tycker är lite spännande att liksom diskutera och dissekera runt Tottenham. Mm. Ja, jag kan ju hålla med om att bredden är ju inte lika imponerande som många andra lag som är med i det här sammanhanget. Men det är väl å andra sidan inte liksom Ajax heller. Nej, och jag tycker i det här, på den här nivån så här långt fram i turneringen, alltså det ska ju inte vara en issue överhuvudtaget, utan alla trupper ska vara jävligt breda. Så att jag tycker, om det nu är så att David har rätt, och jag säger inte emot, så är ju det ett underbetyg i sådana fall. Då är ju det dåligt sportcheferi. Alltså det är ju det här du ska numerärt räkna ihop, du ska ha x antal liksom vänsterbackar och allt vad det nu är på olika positioner, och de ska hålla tillräckligt god klass liksom. Håller du med David om att den här vinnarvanan och erfarenheten av såna här matcher kommer spela roll i slutet på returen? Det bör den ju göra. Men jag tycker fortfarande att det är ett sånt underbart slagläge för Spurs. Alltså, redan inför första mötet så fanns det ju inget, jag skulle säga att pressen var kanske inte 0%, men med tanke på de fantastiska insatser som Ajax faktiskt hade gjort, så var ju, hur konstigt det än låter, för det borde ju inte vara så tycker jag, men pressen var ju faktiskt absolut på Ajax, bara för att de hade varit så underbara helt enkelt. Så jag tycker fortfarande att det läget, det bör man ju bara kunna njuta av och kunna prestera i som Spurs. Liksom. Att det finns ingen press. Gå bara ut och kör den här semifinalen och njut av det. Och det är ju inte mindre... Alltså, pressen har ju snarare liksom blivit ännu mindre då efter första mötet. Så jag tycker liksom att det borde vara ett sånt jävla
underbar situation att spela i som spörspelare. Jag kan ju hålla med David om att visst, det ska knytas ihop en säck och man ska, liksom, man ska ha nerverna på plats att lösa det. Men jag tycker ju att det hade hjälpt på ett annat sätt ifall motståndarna hade hetat Real Madrid eller Juventus eller Barcelona, lag som har varit där så många gånger och kan spela på det där. Nu är det ju Tottenham som heller aldrig har varit där. Mm. Så att, det finns ju inte den här känslan av att ja, men nu kommer Spurs visa sin erfarenhet här. Nej, men jag tycker det beror ju på om man tänker att erfarenhet ska finnas hos spelarna, hos tränaren, det vill säga liksom i personerna, eller ska den finnas i klubben. Och jag menar att, alltså att där finns det ju någonting i DNA hos Ajax som gör att de, oavsett om de inte har gjort det här på senare år, så har de det i blodet. De är en klubb som kan gå inte bara långt utan kan gå nå ända fram in i kaklet i Europa. Liksom. Så jag tror att det där gamla, det är så tråkigt att prata om att saker och ting finns i ett DNA, men det är min fasta övertygelse att det gör det i Ajax. Mm. Ja, det blir en ruggigt spännande retur nästa vecka i Amsterdam på Johan Cruyff Arena mellan Ajax och Tottenham. Nu fokuserar vi på Europatips-kupongens första snackmatch. Stamford Bridge, Chelsea mot Watford. Vi påminner återigen då om att Chelsea spelar första semifinalen i Europa League mot Eintracht Frankfurt torsdag kväll. Och David, nu börjar det ju bli så få matcher kvar av Europa League att man måste fråga dig som inbiten Chelsea-anhängare. Tror du Sarri fokuserar på båda fronterna lika mycket eller börjar Europa League bli den bästa chansen till Champions League? Vad säger du? Chelsea har tillräckligt bred trupp för att kunna fightas på båda fronterna, men det är helt fullständigt uppenbart att han har prioriterat båda under längre tid, även fast han initialt när han har ställt upp i Europa League kanske har försökt att rotera, så har hans starkaste pjäser kommit in ganska tidigt i matcherna, och då pratar jag givetvis om Hazard och Kanté som han har valt att kasta in. Det kommer han fortsätta göra. Och det kommer vara ett lag som har gjort en match i Europa League på torsdagen och sen går in på söndagen. Så att en del spelare kommer vara slitna. Men det är viktigt för Chelsea också att på något sätt försöka säkra upp den här fjärde platsen. Och eventuellt och till och med försöka nå tredje platsen. Så att Chelsea kommer gå för båda och de kommer ha ganska så, tror jag, en del slitna spelare till den här matchen. Blir det här sista Premier League-matchen för Eden Hazard på Stamford Bridge? Mycket tyder ju på att så är fallet, att han lämnar, om man då ska lyssna på alla som förstår sig på det där borta. Å andra sidan så dyker det upp andra uppgifter som säger att han är faktiskt ganska nöjd i London och trivs ganska bra där och så vidare. Så att det känns som att man har varit igenom den här processen rätt många gånger med Hazard när så fort en ny sommar nalkas. Det var ju intensivt rykte kring det redan förra sommaren, och man var väl nästan säker på att efter VM så kommer han inte komma tillbaka till bron. Men jag tror nog att nu att Chelsea kommer försöka göra sig av med honom. Men sen så är det ju det här transferförbudet som eventuellt ligger över Chelsea. Om det är så att de inte får värva spelare som de håller på att överklaga, då blir det väldigt svårt för dem också att släppa en Eden Hazard i sommar. Utan när kommer det bringa någon slags klarhet i vad som gäller med det där förbudet? De håller på att överklaga och har överklagat, men UEFA har inte svarat på det hela. Så att det är liksom det där man är nu. Om det skulle bli så att Eden Hazard lämnar Chelsea, vad skulle han lämna med för legacy? Hur har han positionerat sig i Chelseas historia? Högt upp såklart. Han är ju en av de bästa spelarna kvalitetsmässigt som har varit. Och har ju varit där väldigt länge. Så att det är ju givetvis en spelare som folk kommer prata om ganska länge. Den kvaliteten och den höjden han har är ju svår överträffat. Ni kanske minns målet han gjorde var mot West Ham hemma, tror jag, när liknande, för några veckor sedan. Som är helt enormt.
Däremot så kommer det alltid finnas ett litet frågetecken om hans jämnhet. Att han har kunnat haft extrema toppar, men har också haft dalar som har varit besynnerligt djupa under perioder. Men det är klart att det är en spelare som det kommer pratas om väldigt, väldigt länge. Nu ska man väl kanske inte jämföra någon utlänning med Lampard och Terry, men om man ställer honom mot Peter Cech eller Didier Drogba, är han där uppe? Inte som Drogba. Inte som Drogba? Absolut inte. Nej. Vad säger du om det nu blir så att Eden Hazard lämnar? Vad har han gjort för avtryck på dig? Ja, alltså, jag är inte så förtjust i spelaren till att börja med. Jag tycker, David pratar ju om de här dalarna. Jag har väldigt svårt att acceptera dem. Alltså, att det går upp och ner i form, absolut. Så det är tillåtet. Men de har varit så långa. Och alltså, han har ju haft säsonger där han inte har varit bra. Liksom. Och det tycker jag, det tyder ju på någonting annat. Att det inte handlar om form på det sättet, utan det handlar om en inställning så där han kanske inte liksom vill ändå prestera på topp, och det, jag har väldigt svårt att acceptera det av påstått liksom stora spelare då. Jag tycker inte att han är en stor spelare på det sättet, och jag tycker också det är surt ur ett, hade jag varit Chelsea-supporter här hade jag varit fullständigt vansinnig på just den här diskussionen. Alltså, det är klart att dina bästa spelare är attraktiva och det pågår en diskussion. Det är också helt legitimt, men sättet som han har öppnat dörrar, eller rätt sagt inte stängt dörrar, över tid, det har han ju hållit på med för en säsong nu, tycker jag liksom är fullständigt bedrövligt. Så hade jag varit Chelsea-supporter hade jag varit asförbannad. Ja. Hårda ord från herr Borrell. Storspelare eller inte, finns han med i Chelsea startelva så är det i alla fall en kvalitativt spelare som gör Chelsea till ett bättre lag, i alla fall när det kommer till att försöka slå Watford. Ett Watford som är i FA Cup-final senare i maj, och det känns ju som att när de nådde den finalen så checkade man ut lite. Troy Deeney tog en armbåge 10 minuter senare mot Arsenal och stängde av sig själv. Och med tanke på hur tabellen ser ut så känns det inte som att de värderar den här best of the rest placeringen speciellt högt, utan de har fokus på FA Cup-finalen. Och det är väl gott så? Ja, alltså det är ju värt en säsong för mindre klubbar såklart, så att jag håller med. Jag ser inte att Watford ska kunna hota Chelsea här, oavsett om nu Chelsea kommer slitna och så vidare, vilket de såklart gör, va? Det är ju inte Chelsea ensam om, utan det är många lag på kupongen som kommer slitna efter kuppmatcher. Men David, du garderar upp Chelsea. Är det för att du ser en höjd i Watford, eller är det för Chelseas tajta spelschema? Jag ser en höjd i Watford och jag ser en tveksam form i Chelsea. Det är väl det korta svaret. Beroende på, det är ju svårt att säga om framtiden här, hur det går mot Frankfurt. Men låt säga att man får med sig ett resultat som gör att det lever inför returen. Det är väl ganska troligt att Chelsea lyckas åstadkomma. Förväntar du dig då en roterad elva på en eller fler positioner, eller ser du Sarri ställa upp bästa möjliga lagar? Nej, men som jag sa tidigare, jag kräver nog att Sarri fokar på ligan och att liksom man garanterar sig själv en plats i Champions League nästa år. Det är ganska vanskligt att tro att man ska kunna vinna en turnering. Det är trots allt på andra sidan där Valencia och Arsenal som ställs mot varandra, och det är två starka lag, och sen är det one-off, alltså det är en match bara. Så att jag är 100 på att Chelsea i de matcherna som är kvar i ligan kommer gå allt och göra allt för att säkra den där fjärde eller tredje platsen. Och jag tror väl någonstans att om det är någonting som blir lite lidande nu så är det ju Frankfurt, för jag tror att Chelsea har någon form av storhetsvansinne när det gäller just det mötet, och känner att de kan åka ner dit med ett med lite reservbetonat lag. Sen är det ju lite trist där med Hudson-Odoi som liksom kom in och var en given spelare och spelar mycket, som är skadad nu. Där kommer ju Pedro spela istället, vad det verkar. Och där får jag Chelsea in lite mer erfarenhet. Och Pedro hade ju en period när han var riktigt, riktigt bra under säsongen. Så att, det finns backning på rätt många positioner, men det är klart att skadorna är absolut inte bra i Chelsea-läget.
Men håller du med om att Watford har känts lite ointresserade sen de säkrade den där finalplatsen? Så både ja och nej. Man måste ju komma ihåg att det här är ju ett nu ligger Watford lite utanför centrala delarna, men det är ändå ett London derby i det hela, och det finns en prestige runt det hela. Under rätt många år så gick i snacket att Londonlagen inte kunde vinna Premier League på grund av att det var så många derbymatcher. Det gjorde att man tappade poäng, och det här är ju ett sånt, en sån typ av möte. Nu är det ju alltid jobbigt att åka bort och spela Watford borta eller Crystal Palace borta eller Fulham borta än vad det är att ha dem hemma, men det är en viss nerv och det är en viss stämning runt de här London-mötena. Mm. Ja, ni ser ju att hela panelen börjar från vänster. David och Björn skickar med krysset. Jag hade gärna tagit med ett kryss här för att gå emot David här och säkra upp där. Men det behövdes tecken på andra håll och kanter. Bland annat i nästa match som vi ska snacka upp, nämligen Serie A-mötet mellan Lazio och Atalanta. En liten försmak på den italienska cupfinalen som väntar den 15 maj. Högintressant tabelläge också i Italien. Atalanta innehar just nu den sista Champions League-platsen, fjärdeplatsen. Man slog Udinese för några dagar sedan, satt hårt inne. Men Atalanta och Gasperini håller ju på att åstadkomma en sällan skådad säsong. Ja, eller så är det så att vi har skådat den, i alla fall kikat. Dörren varit på glänt liksom under två år. För det är ju tredje året i rad nu som det här går precis så jävla bra som det kan göra. Det kan liksom inte gå bättre. Vi kan inte kräva att de ska ta en ligatitel. Liksom. Det går inte, men nu är det... Nu är det cupfinal för första gången på hur många år som helst och kanske Champions League. De har ju faktiskt saken i egna händer. Är det så att man skulle säga går rent, och det kanske vi inte kan begära. Jag säger inte att jag tror det, men att de har saken i egna händer så här sent på säsongen är ju fantastiskt. Och bedriften är ju, alltså det vet i fasen om det inte är ändå, om man tittar på de här insatserna och prestationerna runt om i Europa. Det är klart att jag kanske missar någon klubb nu, men det som Atalanta ändå gör den här säsongen, det kanske är säsongens prestation oavsett liga. Ja, det är väl spontant möjligtvis kanske Getafe emot. Ja, Getafe, Atalanta. Ja. Men då har de en cupfinal då. Så är det. Om inte annat, va? Jag tänker dessutom på det du säger att ja, de kan gå rent. Känslan är ju inte heller att man behöver gå rent för att de konkurrerande lagen om den här fjärdeplatsen hackar ju betänkligt. Milan, Torino, Lazio och sådär. Så ja, men det är ju som i Premier League också. Helt plötsligt, de som verkligen har läge nu och man tycker att de sitter i förarsäten hit och dit och sakerna i egna händer. Helt plötsligt så börjar det hacka betänkligt. Så även i Italien. Det är väl egentligen... Det är väl egentligen Roma som har spottat upp sig, och man känner lite grann att ja, men fan, Ranieri, nu tuffar det på liksom ganska fint här. Men de här andra, liksom, även Lazio då, och Atalanta har ju gått bra. Men man undrar ju vad det är som händer. Alltså det är så många som bara går in och tokdör och bara... Mm. Alltså, så här, hakar av, eller om man nu ska säga. Liksom, börjar väl egentligen med Fiorentina och Sampdoria har gjort samma sak nu. Kanske inte kriget om CL-platsen då, men ändå Europaplatser. Så att, Torino, hyfsad form. Så att det är ju ett jävla race. Det får man ju ge dem. På tal om att knyta ihop säckar då, ser du Gasperini och Atalanta verkligen stänga säcken på något håll här, eller kanske rent av båda? Jag har ju spelat Lazio här, så att jag ser med andra ord inte Gasperini knyta ihop den här säcken. Alltså, det är ju en jättevacker säck han har, absolut. Va? Men jag tycker jag har fått sådana signaler ifrån Lazio helt enkelt, Lazios uppträdande ändå, att de har kommit ur. De hade ju också en så att säga, aprilsvacka då på något sätt. Ja, den där förlusten hemma mot Kevo är ju... Ja, men den är så ologiskt logisk. Ja, exakt. Och det är ju det. Men jag känner ändå nu cupframgången, insatt senaste ligan. Det ser bra ut ändå. Och det känns som att de har skakat av sig den här lilla dippen. Och att spelare kliver in och tar plats, att man inte är så beroende av till exempel Immobiles målskytte. Det är ju liksom en han är ju en sån här fantastisk, han är ju en sjok målskytt skulle jag säga. Han har ju ett sjok när han är skitbra och presterar. Sen är plötsligt kanske han kanske spelar bra, men han sätter inte bollarna helt enkelt. Och då har man ju löst det. Caicedo går in,
och gör ju mål och vi har fått igång Korea och så vidare. Så att jag tycker det finns många bra signaler inuti laget. Och det enda som jag tycker ändå är en tydlig svaghet är ju att när Lucas Leiva inte spelar, då fungerar inte de speciellt bra helt enkelt. Och det är ju alltid oroväckande. Mm. David, du verkar inte heller tro att Atalanta kan ro på Lazio här och ta med sig alla 3 poäng hem till Bergamo? Det tror jag någonstans att de kan göra faktiskt. Men du hade inte teckenutbudet för det? Nej, nu är vi ju ingen utav oss som bettar nu som har en extra stor plånbok som det var tidigare. Men om man skulle ha haft den nivån på plånboken som mannen på resande fot har, så hade jag ju nog försökt sträcka på. Men grunden är väl att jag någonstans ser väl att Lazio har en relativt bra form. Och att det är ett lag som börjar liksom senaste veckorna här vevat igång lite grann. Apropå cupfinalen där så tar ju de sig förbi Milan. Och sen en bortaplan och jag tror ju någonstans att Atalanta är rätt nöjda med krysset i den här matchen. Och för Lazios del så är ju en seger, om inte jag helt fel ute, ganska viktig att ta. Liksom. Så att etta krysset är rimligt att ha med och bör, om alla stjärnor står rätt och så, räcka i det här läget. Jag tycker ju också personligen att det är klokast att börja från vänster här. Men med tanke på den höjden Atalanta besitter, inte minst i offensiv riktning. Alltså så som de har sett ut när den här trion fungerar, Milicic, Gomez och Duvan Zapata. Så är det ju ingen match och ingen motståndare som känns övermäktig. Så är det ju. Och du säger när den här trion fungerar. Grejen är ju den att den fungerar ju hela tiden. De har ju det finns liksom ingen avknapp. Och det är ju väldigt fascinerande att se Gasperinis lag rent generellt spela fotboll. Men det här är ju Gasperini när Gasperini är som bäst. Och jag vet inte om du såg till exempel cupsemin, hur de bara... Nu kan man ju argumentera för att Fiorentina har en bedrövlig form och så vidare. Men jag tycker det var ändå... Det sa så otroligt mycket om Atalanta och jag satt och tittade på den där och regnet öste ner och Atalanta öste fram. Alltså tänk att möta någon som bara kommer om och om igen i 90 minuter och lika snabbt i 88 liksom som i 8 minuten. Alltså det verkar ju så otroligt fysiskt på plats det laget är. Det är sjukt imponerande. Ja, jag förväntar mig en väldigt sevärd match här mellan Lazio och Atalanta och jag känner mig väldigt nöjd med att ha bränt av min helgardering här. Så att man kan göra som David Fjäll när det är härliga italienska matcher på söndag eftermiddag kväll, att bara luta sig tillbaka och så blir det som det blir. Sista snackmatchen hämtar vi från Allsvenskan. Det är Falkenberg mot Malmö FF. Ett Falkenberg som lite genomgående hittills i början av säsongen har presterat helt okej, men fått med sig väldigt lite poäng för sina insatser. Malmö har växlat upp efter en trög start och har nu 3 segrar och ett oavgjort resultat. Senaste 4, krysset senast mot Norrköping. Det får väl ändå ses som en helt okej utgång av det mötet, David. Eller vad säger du? Borta mot Norrköping så är det väl kanske tufft att kräva 3 poäng till och med av Malmö FF. Ja, och framförallt när man pratar om rotera. Varken Antonsson eller Rosenberg startade den matchen. De har Lasse Nilsson på väg tillbaka in i laget. De har ju en bänk som imponerar. Jag tror det var rätt roligt när de rullade Malmös bänk i sändningen. Då säger kommentatorn, det här är alltså bänken, det är inte startspelarna. Så att det finns ju kvalitet. Jag tror också att Malmö nu framöver kommer ha 7 matcher i rad och liknande på gräs. Så att det är ett underlag också som passar dem. Så att den här matchen ska ju ett mästarlag eller ett lag med ambition att bli mästare vinna. Och om det sett till alla liksom, ekonomi, erfarenhet, kvalitet, bredd på lag och alltihopa och underlag, så finns det absolut ingenting som talar för Falkenberg, utan
Enda anledningen att någon skulle plita ner ett kryss eller en etta på den här matchen, det är ju att man är ute efter en skrällutdelning. Men det här skulle vi säga är kupongens säkraste tvåor. Om man är ute efter korsdrag i kuponghögarna, som det en gång skallades. Det var väl i travsammanhang då. Men det gäller ju samma sak här. Hur säker var tvåan här för dig? Jag tvekar inte faktiskt. Du sa ju själv att de har växlat upp nu. Det är precis så jag ser på det. Det är ett lag av den kaliber som Malmö. Man ska kunna få tuffa igång. Liksom. I min värld så är det inte viktigt och kanske inte heller önskvärt. Jag kan tycka att det är bra många gånger att det är lite knackigt så att man liksom inskärper allvaret i ett väldigt bra lag helt enkelt. Så jag ser bara positivt att de fick hacka igång helt enkelt. Men nu anser jag att de har liksom hackat tillräckligt och nu ska de köra helt. Och Falkenberg tycker jag är spännande där. Jag har ju en tendens att tycka rätt bra om, ska vi kalla det, bottenlag eller kölag. Just där du säger... Du håller ju på Arsenal. Ja, du... Jag tänker på det här med spela hyfsat, inte få med sig poäng. Eller lika rommen av sig och liksom få med sig massor med poäng som bottenlag i början. Ibland, man blir inte heller riktigt klok på liksom, vad är önskvärt egentligen. Det är väl ett rimligt antagande att det är önskvärt att få med sig lite poäng i början. Va? Samtidigt kan det vara förrädiskt. Prestationerna är bra. Jag har ju sett Falkenberg på matcher där de på bortaplan i synnerhet har gjort bra matcher. Alltså, bortom mot Östersund så ska man ju nästan åka därifrån med 3 poäng. Och det är därifrån med alltid oroväckande när kölag har lättare att prestera på bortaplan. Det vill säga att de är inte mentalt där på hemmaplan. De tycker att det är jobbigt att spela på hemmaplan. Det tycker jag är ett när du presenterar det på det sättet så ser jag att det där är varningsflagga för mig. Det är, just vad gäller kölag, bottenlag, om man inte orkar prestera på hemmaplan. Liksom, vilket är jättevanligt. David, vad säger du här för, gällande Falkenbergs chanser? Alltså, det här är ju ett möte på förhand. Det är en nykomling mot den stora guldfavoriten. Spelare för spelare så är ju inte ens det här samma division. Ser du att Falkenberg har ingenting att förlora och det är bara tuta och köra och gå för det? Eller tror du de gör bäst i att stå runt egen box och parkera bussen? Nej, men alltså, de mötte ju Häcken för inte så länge sedan på hemmaplan och höll ju Häcken liksom ganska länge i ett 0-0-läge. Så det är ju ett bra lag, alltså välorganiserat lag. Hasse Eklund är ju en kompetent, eller jävligt kompetent, duktig tränare som kan organisera upp det här laget på ett bra sätt. Så att jag tror nog att de kommer fortsätta att spela på samma sätt som de har gjort tidigare under säsongen. Om man kollar på expected goals som är så poppis att göra nu för tiden så är det klart att de har ju släppt in mycket fler kassar än vad de borde göra. Och det är ju att tyvärr Hampus Nilsson, en som man ändå gillar, någonstans inte har haft sin bästa av säsongsstarter. Så att sett ur det perspektivet så kan ju argumentet hålla som du säger att de har spelat bra men inte fått med sig poängen. Det jag blir orolig för när det gäller just en nykomling, det är ju att om man inte får med sig de här poängen i början och sen så börjar fler och fler utav de mer erfarna trupperna, lagen, börjar varva upp. Ja, då är man nog ganska stressad och pressad över att de här poängen inte har ramlat in på kontot. Och sen så kan det ju såklart, som alla här känner till, ett lag som förlorar, till slut så sätter det sig på skallen och då börjar det till och med hända saker med laget. Det kan vara spelare som börjar liksom försöka bryta mönster eller göra någonting som vi inte liksom har kommit överens om innan och då kan det gå snabbt ut för. Så att än så länge tror jag nog att de kan hålla sina linjer och sitt sätt att spela, men de kommer inte få sin poäng i den här matchen och de kommer nog behöva få någon form av utdelning snart, för annars kommer de vara fast förankrade ordentligt där nere, och redan nu börjar skicka sig lite grann i allsvenskan och vi börjar se en tendens på vissa lag som börjar haka efter och det får inte gå fler omgångar utan poäng, för då kommer de aldrig komma undan den här botten 2. Nej, poängen i den här matchen skulle dock vara ett rejält överraskande resultat, men den Järve kan ju gardera upp det. Vi nöjer oss i alla fall med 5 singeltvåor.
Snackmatchen från den alkoholfria arenan får avsluta surret om enskilda matcher. Vi tittar till kupongen i sin helhet. Det är en jobbig, lite halvknepig. Det ligger många ovissa utgångar i korten här, känner jag. Ja, men det är många möten där det är lag som faktiskt krigar för, alltså både uppåt och som kanske möter lag neråt, som krigar neråt så att säga. Så att det är ju, det dräller ju av, om man tänker att det här med motivation faktiskt spelar roll när man spelar fotboll, så dräller det av svårigheter, skulle jag säga. Ja, och jag tänker till exempel då, alltså så här, det finns ju i toppen av kupongen här, Arsenal, Brighton, Huddersfield, Manchester United. Det går ju inte att göra någonting annat än att singel 1 Arsenal och singel 2 United, men sett till deras senaste veckor, deras insatser, så är man ju långt ifrån övertygad om att det här blir 2 promenadsegrar. Nej, och Arsenal ska ju dessutom spela i Europa, så att det finns ju en sån också. Men där tycker jag att så dåliga som insatserna från Arsenals sida då, för att ta dem, så dåliga som de har varit, så krävs det helt enkelt att man skärper till sig. Jag kan inte se det på något annat sätt. Va? Det är en besynnerlig aprildipp även där då. David, du har 4 singeltecken i de 4 allsvenska matcherna. Är det för att du nu efter 6 omgångar känner att du har koll på det här, eller tog tecknena slut? Du, det var ju en intressant fråga. Jag känner att jag har koll. Du, det intressanta är ju, om vi kollar våra gemensamma rad, eller våra respektive rader. Ja. Det kan ju verkligen smälla till den här omgången och att endera hållet. Vi har... Det skiljer sig åt. Jag kan avgöra. Eller så kan du choka. Ja, verkligen. Verkligen. Nej, men vad säger du om raden i sin helhet då? Jag tycker det var rätt mysig rad. Tyvärr så tryckte de in någonting från Ligue 1 där. Leon Lille som är helt galen. Alltså match och Monaco och Etienne. De skulle man kunna liksom hitta någon championship-match istället. Men i övrigt så en kul rad och inte alls lika svårknäckt som förra veckan, så att det osar ju tvåsiffrigt om min rad den här veckan. Krysset i Valladolid Bilbao där känns jobbigt när man sitter med gaffel och du har helgarderingen. Exakt, och jag har ju, det är liksom det är ju bara jag som lyckas få med alla i den, såklart. Att jag, men känns... det är liksom ingen som sticker ut. Men det spretar ju tipset redan. Det känns dessutom jobbigt att jag har garderat upp Roma. Du har singlat Roma. Så att, ska man eventuellt då knyta någon näve ifall... Chelsea-Watford kände jag också. Den var jobbigt. Det är roligt att vi... båda tvekar på våra favoritlag och öppnar upp liksom för skrällarna där lite grann. Sen vet jag inte om ni har resonerat som jag, men jag gick ju verkligen på Europa League-fokuset här vad gäller Eintracht Frankfurt i deras match mot Leverkusen. Sett i deras säsong så ska man ju verkligen ha med tvåan här, men i det läget de är nu så känns det som att de går all in Chelsea här. Ja, absolut. Och sen ska vi betänka här att Leverkusen har ju absolut att spela för i tabellen också. Så där har vi ju motivation, plus att det där är ett möte där Leverkusen har fin statistik. Så att jag tror nog vi kan räkna hem den ettan faktiskt. Örebro-Bayern, David. Hade du gärna velat gardera upp den, eller ser du det som en given bortaseger för de grönvita efter derbysegern mot Djurgården? Hammarby har gjort bra prestationer och inte fått med sig poängen under säsongen. Jag tycker nog att de har spelat bättre än vad resultatet har givet. Örebro har lite problem defensivt. Bayern stark offensivt. Så att, nej, den matchen kändes relativt säker. Däremot så tyckte jag match 12 var lite svår på förhand. Är det Östersund som har fördelen? Konstgräslaget på gräsplanen, eller Kalmar som ändå har spelat bättre än vad de har fått utdelning för, kan jag tycka. Jag känner mig faktiskt lättad av att jag har täckt dig på de 4 allsvenska matcherna. Ja, precis. Häcken, GIF Sundsvall är ju bara dumt att täcka. Den vinner ju Häcken. så. Men krysset Kalmar, FF, Östersund. Skulle nog vilja haft med en etta där faktiskt. Ja. Någon ytterligare match som du vill addera någonting till, Christian?
Nej, jag tycker vi har pratat in dem här. Jag har ju fullt fokus på Serie B annars, vet du. Mm. Det kan ju avgöras nu, matematiskt. Benevento går bra. Ja, Benevento går sådär, va? Framförallt jämfört med Lecce. Så det är borta mot Padova idag, mina vänner. Spännande. Jag vet Benevento inte om jag vågar titta, faktiskt. Vi får väl se om det hinner dyka upp någon Serie B-playoff-match här på någon av de avslutande Europatips-kupongerna innan Eurotalk Weekend-säsongen går i mål. David, om man vill vara med och spela Europatipset tillsammans med oss i Eurotalk-gänget så kan man numera göra det via Spela tillsammans. Exakt, och vi kommer lägga upp en länk till det i våra sociala medier. Och då klickar man in där och då är det ju det här andelar. Det är producenten, den stora producenten som lägger liret och vi kommer redovisa det på måndag. Jag tror vi fick 10 rätt förra veckan eller om det var 11 rätt förra veckan. Och vi sålde slut våra andelar med en gång. Så att vi kör igen till helgen efter denna succéstart. Dock inte utdelningsmässigt. Nej. Hörrni, var med på det och sen så får ni ha en trevlig helg. Stort lycka till med era rader. Spelstopp 14.59 precis som vanligt på söndag. Så summerar David och gänget alltihopa på måndag och då hoppas jag verkligen att jag har stuckit kniven i den här tävlingen en gång för alla. Jag orkar inte med vad som kommer hända och plinga till i min telefon här nu kommande veckor om David skulle käka en 3-4 tecken och det blir ett tight race. Ja. Det klarar inte mitt psyke. Det låter ju väldigt oroväckande tycker jag att du bollar upp dig själv alltså, som mentalt svag. På tal om att knyta ihop säckar, jag känner inte att jag kommer dra någon råbandsknop här till helgen. Men du och Gasperini. Jag får helt enkelt hoppas. Vill du radera någonting där David eller... Ja, alltså att om jag tar in 3-4 tecken den här veckan är ju bara en sommarbris mot vad du kommer få höra om jag lyckas gå om och vinna det här. För då kommer du att, alltså den här, det kommer glöda i din telefon hela sommaren. Ja, jag misstänker det. Få kika på den här blockera nummerfunktionen. Ja, den är effektiv. Ja, jag måste sätta mig in hur den funkar. Tack för idag David. Ha en fortsatt trevlig vecka. Så hörs vi nästa vecka. Och detsamma till dig, Christian. Ja, jag går hem och är nervös då. Och laddar för Padova. Ja, shit. Ha det så himla bra så ses vi snart igen. Hej.